Ja, kanske var det här som det hela började i Granbergsbacken på Siljansnäs. Alltså intresset för utförsåkning, snowboard. Och det ledde bland annat, bland mycket annat, fram till den där facklan som ligger på bordet där. Du får berätta, Maria. Ja. Ja, det är häftigt också i dagens, när vi precis nu är inne i ett OS i Paris. Den här fick jag då jag sprang med facklan innan OS i Turin 2006. Så var jag uttagen där tillsammans med, ja, men som ny och ung tjej i en ny ung sport att representera Sverige. Therese Alshammar sprang också med facklan och då representerade de mer rutinerade. Ja. Så det är fantastiskt. Och sen köpte de ut den åt mig så att jag fick behålla den. Så nu bor den hemma på Näs oftast, eller så följer den med mig i mina föreläsningar. Mm. Nu i sommar är du också konferensier då vid OS i Paris. Vad är det du ska göra då? Ja, det är ett litet sidogig, eller vad säger man? Ett fantastiskt uppdrag där jag får vara med tillsammans med SOK, då, Sveriges Olympiska Kommitté. Och välkomna alla medaljörerna hem. Så när de kommer tillbaka till Sverige så har det byggts upp en stor scen. Och där får jag hålla i lite intervjuer och så. Tillsammans med medaljörerna. Det är väl ett hedersuppdrag? Ja, det är fantastiskt. Jag blir rörd, jag var nere på det här om dagen. Och jag blir rörd så att jag får skärpa mig innan för att gå in i rätt mood. Så. Och inte brista på scen. Nej. Vi ska också säga det att du har alltså då en sjätte plats i OS i Turin 2006. Ja. Varför blev det just utförsåkning då, snowboard för din del? Jag menar, snowboard är ju ingen stor sport på Siljansnäs ju. Nej, men den var ganska stor just i Leksand. Och framförallt har ju alltså skördat många, jättemycket framgångar inom snowboardsporten här, just härifrån Granberg. Med folk från Leksand, med Sterner och min storebror också Tommy som har åkt och tävlat för landslaget i många år. Och syskonen Gunnarsson och Jonas Aspman och Mikael Sandy för att nämna några. Så Leksand har ju presterat fantastiskt bra inom snowboardsporten. Kanske lite där åren när den slog igenom, eller lite senare, jag var inte med från början. Så gammal är jag inte säga. Men vi har haft fantastiska framgångar. Och jag åkte med på tåget. Jaha. Ja. Och där är du idag, ja. Där är jag idag, precis. Jag spelade ju fotboll till att börja med. Ja. På Hallevi. Ja, vi kanske ser den. Det är lite svårt att zooma in hela vägen härifrån. Jo, oh, det är väl det kanske. Men, ja, men jag växte ju upp hemma på byn på en fantastisk gata. Där vi var barn som var i samma åldrar. Det var lek och det var sport och det var liksom, vi fick göra allt vi ville, tänkte jag säga. Även om klockan ringde in klockan 9 och vi inte var klara med brännbollen. Men det var, nej men fantastiskt, så har jag fått prova på allting. Och växte upp med en bror som bara är 1 år äldre. Så jag ville ju göra allt som han gjorde. Så, ja. Så jag började spela fotboll väldigt tidigt. Väldigt tidigt och gjorde det då. Då blandade man ju både tjejer och killar på den tiden. På Siljansnäs, ja. Så jag spelade min första damlags fotbollsmatch när jag var 11 år. Ja, jag minns det så väl för att vi mötte Boda Ore, tror jag att det var. Och de hade en kvinna som säkert då, jag var 11 och hon var säkert 40 då. Just då, det var ju gammalt för mig. Men det var en upplevelse som fortfarande sitter kvar i minnesbanken. Men fantastiskt härligt. Så det var ju jättemycket fotboll. Egentligen ända fram till så att man väljer i gymnasiet. För jag började åka snowboard ganska sent. Och gick här, åkte alpint först. Och tävlade för Leksandsklubben här. Och var ju ingen höjdare på det. Det hade jag vänner som var duktiga på. Men jag var inte... Nej, jag var väl någon liten medel. Men det var inte min. Och sen brorsan hade börjat åka snowboard. Och så alla de där coola människorna här i backen. Åkte snowboard. De lite äldre. Och sen hade jag faktiskt möjligheten och fick låna en kompis som då åkte bort. Jag tror att det här var under påsken när jag går i 8:an. Så skulle han åka iväg och han sa, men Maria, du kan få låna min snowboard när jag är borta den här veckan. Och då var det kört? Och det gjorde jag, ja. Då var det kört. Och det, jag lärde mig ganska fort, måste jag säga. Ja. Men hur var du en lovande fotbollsspelare också, eller?
Ja, det gick ju ganska bra. Jag var ju på såna här regionläger till juniorlands lag och sånt. Mm. Var jag. Så det var ju fantastiskt. Jag spelade i Dalalaget i 3 år tror jag att man höll på. Ja, men då är man lovande. Ja, men så när jag sökte till gymnasiet, då blev det sådär snowboardgymnasiet eller fotbollsgymnasiet. Mm-hmm. Men då snowboard blev ju det som var lite nytt för mig. Ja. Fotboll hade jag hållit på med så länge. Ja. Och snowboard blev något nytt och kul och sådär. Och sen gick brorsan gick där uppe då. Tommy och Mangan Sterne gick där uppe och då var det som att det har någon från Leksand har kommit in varje år, så i år är det din tur, Maria. Nu måste du söka. Så jag sökte båda och kom in på båda och då var det dags att bestämma. Och då var det svårt, va? Ja, det var svårt för att jag tror ändå inte att det var det, för jag kände för det där nya på något sätt. Och sen kanske också hade med att brorsan gick där uppe redan, så att det var en trygghet i sig. Men du, är det skidåkningen, alltså snowboarden, som lett fram till alla dina andra intressen? För att du har ju ganska många engagemang. Ja, om det har, det vet jag nog inte om det är så. Men jag tror att hela uppväxten har nog hjälpt till att bygga en trygghet. Till att ingenting är omöjligt. Utan, ja, men jag älskar ju att vara kreativ. Jag fick sy från att jag var liten flicka. Mamma ställde upp gasen till symaskinen på en mjölkback så att jag skulle nå. Så jag sydde barbekläder, jag gjorde sådana saker. Så att jag har haft en fantastisk barndom med möjligheter att få prova på saker. Och sen också som lilla syrra inte haft något, nej men jag vet inte. Ja, jag har väl kanske ett medfött mod eller något. Men jag har liksom bara kört på. Ja. Är du fortfarande engagerad någonting i skidåkning? Alltså utöver det här med OS-jobben och så vidare? Eller? Just nu gör jag ingenting med det. Jag jobbade, fick en son här för snart 2 år sedan. Så jag har varit lite mammaledig och så. Men och jobbade inom SOK, Sveriges Olympiska Kommitté, innan jag gjorde det. Nu får vi se lite grann vad det blir. Jag föreläst en hel del och kommer fortsätta att trycka på gasen med det nu i höst. Då kring prestationspsykologi och mental träning och välmående. Och där finns en önskan där jag har knackat på dörren lite grann till förbund och organisationer. Just för att dela med mig av erfarenheter men också sånt, den kompetensen jag har fått inom mental träning. Så jag hoppas att jag kanske kan få någon liten språngbräda där in till att hjälpa unga idag. Och det kan ju bli inom sporten då. Ja, just det. Just inom skidor. Så det kanske inte är helt slut med skidsporten inte? Nej, men det är det ju inte. Jag kommenterar ju också faktiskt ibland. Ja. Sitter på de kanalerna när det är stora tävlingar. Så det gör jag ju också ibland. Nej, men engagemanget finns ju där. Ja. Ja, det var här det började. Det var det. Ja. Mammas gata eller? Nej men fantastiskt. Alltså, vi har ju varit barn som har vuxit upp i samma ålder. Vi har fått leka, vi har fått sporta, vi har fått göra precis allt vi har velat i stort sett. Mm. Så helt magiskt. Vi hade busklubben här borta. Här hade vi en liten skateboardramp. Vi hade mountainbike vägar där vi cyklade i skogen. Precis här där vi står nu, här var det brännboll. Uh-huh. Ja, varje kväll. Tills alla skulle vara hemma 9:00. Ja. Nej, men en oändlig trygghet som har gjort att jag, eller som jag vet och har lärt mig genom åren och känner mer och mer nu när jag själv också då blir äldre. Att det är ju det som har gjort att jag känner mig så trygg. I grunden till allt tycker jag. Där det har varit öppna dörrar hos familjer likaväl som att vi har varit hemma hos oss så har vi varit hemma hos Jenny eller hos Frida. Att det har varit en trygghet. Vi cyklar tillsammans alla kompisar till skolan eller sparkrace till bussen och ja. Sådana saker. Och det är fantastiskt. Det kan man ju få på en sån här liten fin by. Jag tror inte att det är lika lätt att få det på alla ställen. Nej. Och nu står vi uppe i Stensveden. Ja, det gör vi. Ja. Exakt. Och Källbackskatt är ju här. Lite öffre. Nej, ja. Men ja, magiskt. Du har ju vuxit upp. Det är mina föräldrar byggde här 81 när jag föddes. Mm. Så det är ju ett område som var nybyggt då, men som har vuxit lite till sedan dess. Likt oss. Yep. Ja.
Hej pappa, tack. Man kan ju tro att jag är en tidsoptimist. Och det kan jag ju vara, men yes. men jag hinner ju ändå. Varsågod, ja. Eller hur? Du hinner. Sista sekunden. Tack så mycket. Går det bra där hemma? Ja. På dagis? Ja. Bra. Ja. Tack så mycket. Hej. Där är det sol. Det är det i och för sig alltid i Sirensnäs. Eller kanske inte jämnt. Men det finns ändå alltid anledningar till att ha ett glatt humör på den här byn. Tycker jag själv. Om jag får välja. Cyklarna ska ut. Du kan ta in den bara. Med lamporna där då. Här under ligger ju fortfarande då smörgropen. Jag ska bara slänga ut lite såna här. Så kan ni få kika in sen. Korv till Ellie. Vill du ha någon smörgås? Nej, jag ska ha en glass och kaffe. Glass och kaffe. Hej. Hej, är det bra? Det är bra. Det är bra, det är bra. Som du ser är inte allt upp. Vad önskas? Standard. Standard. Det är så härligt. Rune är ju härifrån byn och är ju en av våra VIP-gäster får vi ju säga. Tillsammans med sin hund Ellie. Och vi har också varit uppe på Granbergsbacken och filmat. Och där stod Rune i liften när jag åkte snowboard förut. 30-40 år. Ja, så vi har ju ändå en historia ihop, Rune. På många olika platser. Vi får vara glada att du kom hit. Det var också på den tiden när du, Ines, inte levde. Ja. Det här är ju Ines, min stjärna, som roddar sakerna här inne. När jag strular runt. Vi är på väg att ta över chefskapet här nu. Vem som gör vad. Ja, men Rune, det är klassiska. Jag går ut och sätter glass. Och kommer... En korv till Ellie. En korv åt Ellie. Här har vi då Ines som är en som jobbar i gamla macken på Näs här. Och Ines, du tillhör familjen, sa Maria. Ja. Men... Du börjar bli gammal i gården här. Du har jobbat här i flera år. Då. Ja, men det har jag. Ja. Och det är roligt. Är det det? Ja, men det är det perfekta sommarjobbet skulle jag nästan vilja påstå. Alltså. Ja. Ja, på en väldigt bra chef också ska jag lägga till. Ja. Det måste du säga då. Ja, nu någon står där bakom. Ja. Ja. Men du bor här på Sirensnäs också alltså? Det gör jag. Mm. Jag bor i Näsbyggebyn. Mm. Ja. Mm. Så det är nära och bra. Ja. Det är bra, behöver inte åka. Ingen lång färd till jobbet. Nej, nej. Men hur är det att jobba här då? Alltså, är det stressigt eller är det bara trevligt? Ja, men det är både och alltså. Det är oftast väldigt trevligt, men sen blir det lite stressigt ibland också. Men det är kul. Ja, det här är ju det nyaste tillskottet i byggnaden. Även om vi nu har haft öppet i kanske 2 år i den här delen. Här var det ju också då bara garage förut. Så här har vi verkligen historia. Vi har lite ny historia, har vi Ylva Skarp. Från Leksand på väggen. Och sen den riktiga historien sitter ju då. Jag ska tända lamporna här. Kom med mig Olle så ska du få se något kul. Här inne. Här har vi ju Margit och Oskar. Som drev macken senast när det var en riktig mack.
Och här fick jag faktiskt häromdagen fantastiskt fina certifikat, säger man väl. Från herr Andersmång som öppnade hela det här stället. Då har han varit på cykelreparatörkurs i Stockholm. 12-11 oktober 1944 och i september 1943. Praktisk undervisning anordnad i samarbete med Velocipedhandlarnas riksförbund. Det här du. Ja. Och här har vi lite mer historik här. Här ja, har vi då fint. Alltså Oscar som var den som var reparatören här och lagade bilar och mopeder och cyklar och allt vad det var för någonting. Och vi tittade ju på smörgropen lite grann inne där förut. Och där är Margit. Och Margit. Hans fru. Och här har vi båda. Ja, och det är samma bild. Som det är samma bild som den jag har där. Ja. Men Olle, jag tänkte att de här bilderna kan väl jag få av dig och sätta upp lite här kanske? Det är väl ingen dum idé. Kan det vara något? Ja, det kan vara något. Sådär. Ja, vad kul. Ska jag hitta någon ram till dem så får vi bygga lite... Ja. Bygga lite mer historia här i väggarna. Ja, ja. Här har vi då alltså några av Ylva Skarps konstverk får vi väl kalla det. Ja, men precis. Det är lite så vi, jag försöker samla i den här butiken som det ju är. Mm. Lokala förmågor eller någon med anknytning till det. Och Ylva är ju både en god vän och en fantastisk entreprenör, konstnär. Mm. Genom sin kalligrafi där hon skapar olika verk. Så att vi har ju mycket av hennes grejer också. Ja. Även ute i stora garaget där sen. Yep, yep. Och samma, vi har cyklarna ifrån Stålhästen. Ja. Som är, det är inte många som vet om det, men Martin Sjögren är ju här från byn. Ja. Som är en av grundarna till det märket. Bor inte han i huset? Nej, han gör inte det, men hans föräldrar gör det. Och bror hans äger huset. Ja, så att, ja. Men så därav också kopplingen till Stålhästen. Vi har mineralsmink som görs på byn. Mm. Karin Eliasson, Back to Earth, som vi också säljer. Och Frida Rydell som gör keramik. Vi samarbetar med Lilla Blomstershoppen i Yttermo, där vi har blommor ifrån. Ulrika där. Ja. Så vi försöker att samla... Samla lokala, i den mån det går. Hallå! Nu har jag klivit in arbetskostymen. Och en ny Maria. Ja, ny fast helt samma. Ja. Ja? Ja. Hörru du Maria, alltså, jag förknippar dig med stickade mössor av någon anledning. Ja. Varför det? Ja, det är en bra fråga. Nej, jag skojar. Ja, men det är ju, jag har ju gjort det ett tag nu. Ja. Det började ju egentligen när jag reste och tävlade. Jag har ju alltid älskat att vara kreativ. Mm. Och jag reste ju 300 dagar per år. Oh. Och en symaskin kan man inte ha med sig. Det går inte riktigt. Nej. Jag hade det under ett tag när jag bodde i Schweiz. Jaha. Då hade jag en symaskin. Ja. Men stickor kan man alltid ha och garn kan man köpa överallt. Så började det. Och då började jag sticka saker till mig själv. Mm. Och sen kom förfrågningar från andra som ville ha det. Och när jag då slutade tävla så blev det, ja men okej, då kanske jag ska prova att göra lite business av det här. Så då blev det så. Och idag har jag 8 damer som är med och stickar. Och så säljer vi, så jag designar och gör en första modell. Ibland kan jag inte göra en första modell utan någon av dem får göra det. Men jag förklarar det på mitt sätt. Och sen så säljer vi det via webbshop. Ja, ja. Om vi inte då säljer det här som vi gör. Mm. Att vi säljer det, ja men alltid i gamla macken. Kan man inte få se en mössa, hur de ser ut? Jo, vi har de här borta. Men lite för varmt för att jag ska ha en på mig. Ja. Men det är någon midsommar här uppe som vi faktiskt har sålt väldigt mycket mössor för att det har varit kallt. Ja. Ja. Men här har vi ju lite blandat. Nu ska vi se, nu var det kanske lite oordning här. Men... vi jobbar ju med fina material. Så det här är ju våran Rolls Royce. Och vad är fina material? Alpaka är det här. Alpakaull. Ja. Så att vi är noga med att den kommer från rätt leverantör så att det är liksom fina grejer. Och sen också när man lägger den tiden man gör på ett hantverk, då ska det också vara gjort av bra material. Mm. Så att det också håller. Det är ju jätteskillnad. Jag vet det kom någon här, det är nog 2 år sedan nu, som det var en kvinna som, hon kom inte in här, hon mejlade att hon hade tappat sin mössa på en buss. Och den hade hon köpt kanske för 7 år sedan. Och hon försökte förklara vad det var för någon. Men det var lite svårt för mig att komma på. Men det var liksom hennes favoritmössa. Ja.
Och den här var borta och hon ville ha en likadan. Men har hon köpt av dig alltså då? Ja, hon hade köpt av mig, precis. Och ville då ha en likadan för att hennes var borttappad. Ja, ja. Och det blir ju lite så. Det, och det är de här mössorna kostar ju mer än om du går på en vanlig kedja och köper en mössa som är maskinstickad. Jo. De här kostar, men det är också för att de är producerade och stickade för hand och har kvalitet. Så det håller ju. Den här, jag har en, just av den här modellen har jag en som jag säkert har haft i 6-7 år. Mm. Och den är liksom som bäst nu. Mm. Det är nästan som att det blir som en hatt. Ja, ja. Och håller och så. Så att, det, men det är jätteroligt. Så här, ja, vi har ju lite olika mössor. Ja. Och det är inte bara mössor du har. Här har du, vad heter det? Ja. Slipover eller vad heter precis, det? Precis, det är en sån som jag har på mig just nu. Ja, just det, just det. Förlåt, jag måste bara passa på här. Det gäller att maxa tiden. Ja. Om man ser något som måste fixas så måste man göra det på en gång. Ja, men de här gör vi ju nu. Det är en sån som jag också har. Ja. Men det är kul att göra sånt som man också själv tycker om. Och det är oftast då någon kanske också bara frågar, vad hittar du den där eller vad är det? Mm. Så de här är ju, det är ju unika allihopa. Lena, Kerstin och Ingmarie är det som stickar de här västarna. Ja. Och det är damer från Siljansnäs alltså? Nej, de är faktiskt inte från Siljansnäs. De är inte det. Nej, de bor kring Stockholm allihopa. Ja. Det är också lite skillnad i tempo faktiskt. Inte bara på lunken, Dalarna, landet och en storstad. Även i sticktempo. Mm. Så de är stickade där. Här är vi också, de blir lite hängt till sig lite. Sånt här är noga, det måste se bra ut. Ja. Själv tog jag på mig en grön idag, för grönt är ändå skönt. Ja, det är ju det. Och sen hade du, vi pratade om någon keramik också, det var någon... Ja, keramik har vi ifrån Frida Rydell. Så var det, ja. Hon själv bor i Leksand, hennes mor och mormor och morfar är härifrån byn. Så vi är från samma gata får man säga. Den har vi här. Frida går på folkhögskolan i Leksand och har gjort keramik, så det är första året hon är med i år. Och vi säljer hennes grejer. Men det är det som är roligt, att vi också kan plocka in så. Mm. Vi plockar in böcker från vänner som skriver böcker och gör det. Johanna Davidsson, som ni kanske såg i Mästarnas mästare. Mia Rådborn, träningsprofil. Här är goda vänner, Magdalena Forsberg och Tobias Karlsson. Hitta motivationen-bok. Så jag försöker samla sånt som jag själv tycker om och som jag tror även kommer passa andra. Och som kanske inte finns överallt heller. Nej. Och sen har vi Ylva Skarp pratade vi om tidigare. Ja, henne har vi pratat om, ja. Precis, så henne har vi också på väggarna här. Vi har en fotograf, Linda Alvengren, som gör fotokonsten där nere. Ja, men lite blandat. Smått och gott helt enkelt. Börjar bli en hel del. Lite kan jag inte säga längre. Fan, du måste bygga ut macken snart här nu. Ja, frågan är åt vilket håll vi bygger då. Ja, just det. Ja, vi får se. Eller så utvecklar vi andra delar till. Vad tycker du, vad är dina bästa egenskaper om du får säga själv då? I den här rollen tänker du, där vi är nu. Generellt? Överhuvudtaget? Ja, men jag är ju lite, jag har ju, vi pratade kanske om det tidigare också. Jag står ju på fyra, alltså i mitt, om vi går till prestation, som det här ju ändå handlar om. Även om jag gör det här med hjärtat. Mm. När jag slutade tävla och till snowboard. Jag hade ju möjligheten att kunna göra det på heltid. Och när jag slutade med det så hade jag ju insikten i och kom in i, för jag pluggade också då prestationspsykologi och mental träning. Vilket jag tycker är jätteviktigt i vårt välmående. Mm. Och det jag då kom fram till och har skapat till idag är ju att jag står på fyra olika ben. Om man tittar i mitt, med det jag jobbar med och det jag gör. Mm. Mm. Och då är ju garaget och gamla macken, eller garaget heter det från början, gamla macken är det nu. Då var ju det här är ju ett av benen. Mm, mm. Och sen så har vi då de stickade grejerna som vi pratade om. Det var delicious. Det är delicious, ja. Precis. Det rullar året om via webbshop annars. Ja. Det är också ett av benen. Inget utav de här sakerna tjänar ju jag så mycket pengar på. Jag har ju pensionärerna som stickar som är så. Mm, men det är liksom för små verksamheter för att kunna rulla och generera bra pengar så. Men så därför jobbar jag ju också med något som jag har varmt om hjärtat och där jag vill dela med mig av. Mm. Så jag jobbar ju med föreläsningar inom prestationspsykologi och kommunikation, välmående och mental träning. Mm. Som ett tredje ben.
Och sen i fjärde benet så jobbar jag ju då även på uppdrag som projektledare och olika konsultjobb. Alltså. Olika konsultjobb, exakt. Därav också jag också kommenterar sport ibland och lite de här OS-jobben som vi pratade om tidigare där jag är konferensé. Ja. Så jag står på fyra olika ben fast jag bara har två synligt. Ja, ja. Men just som innefattar och i grunden i alla de delarna är att det ska vara roligt. Och tillbaka till mina egenskaper då kanske då är att jag är nog ganska envis. Jag tror ju på att allt är möjligt. Man kanske måste modifiera saker. Men jag tror också på att vi lever bara en gång vad vi vet. Och då vill man ju passa på att göra sånt som man tycker är kul.